Det här är också bra, men det är transporterna som är jätteknepiga och superdyrt boende. Men, ja, men billig mat. Ja, för jag har inte ätit. Nej, just det, ni äter ju inte. Groggarna och ölen är billiga, absolut. Taiprinjan är inte så dyr. Nej, det funkar, det funkar. Jag ska inte gå in på några detaljer, men av luften att döma här inne så är, har de inte bara käkar. Nej, fast det är väldigt milt, det är väldigt milt, det är väldigt milt. Ja, nu vet du. De har haft en ledig dag på stranden, det är klart de har tagit en öl. Ja, en! Vars en öl har de tagit? Och jag älskar att ni, som Johan här, benämner, vi ska ju säga Petter. Det är som att, alltså Petter Mening, vem som helst säger Petter Mening, men det är ju Petter. Han är Petter Mening. Ni borde framför det, de borde framför det på bo i OS-byn, för de är med. Ja, tackar för det, tackar för det. Ja, eller på ditt hotellrum, Patrik, kan de väl få bo om det är så? Ja, för jag är aldrig där. Har du varmat den? Har du varmat den på rummet? Det har jag. Oh, vilken lyx. Vi har varmat den, ja. Det är ju, som sagt, vi är ju mest här, så vi är inte så mycket på hotellrummet. Så vi har varmat.